Hej, jag heter Hillevi och jag jobbar på DIKs kansli. Här kommer från oss till er en instruktion på hur ni kan göra ett roligt och enkelt pyssel med bara kontorsmaterial. Och det är den här fina tredimensionella stjärnan som man kan vika med vanligt papper från skrivaren. Det här är gjort med A3-papper så den blir lite större. Jag ska också visa hur det blir med ett A4-papper. Häng med! Här är alltså ett A4-papper att utgå från och vi ska göra så att det blir kvadratiskt. Och då vet ni säkert det enkla tipset för att göra det. Man lägger ett sånt här diagonalvik, kant till kant här, skarpt ut i hörnet. Och så klipper man av den där biten. Så där får man ett papper att slänga bort bara. Då är det kvadratiskt och har ett diagonalt veck så. Nästa steg är att lägga till diagonalt veck. Så. Ser ut så där. Ett diagonalt kors. Nu ska vi få ett till kors och vi viker på mitten av pappret så här. Två gånger. Så, kant till kant. Ett vik. Vik upp. Ett vik till. Medan ni gör det här kan ni ju prata lite om löneläge kanske på jobbet. Eller något annat ni vill förändra tillsammans. Nu har ni 1, 2, 3, 4 vik på det här pappret. Och nästa steg, det är att göra flygplansvik kan man säga på varje spets eller varje hörn. Så lägg hörnet eller pappret så att ni har ett hörn pekande uppåt så här. Så ska ni vika ungefär som på ett flygplan. Så det blir, vik in den här sidan så att den linjerar med mittenvecket som går ut i det här hörnet. Och det viktiga här är att ni får till en snygg spets. Så se till att den ligger bra där innan ni trycker till. Det långa viket. Där är jag nöjd. Och trycker till. Så. Och så gör ni likadant på motsvarande sida. Så. Så där. Flygplansform, eller hur? Nu ska ni göra likadant på alla fyra hörnen på pappret. Så vika upp så. Snurra pappret ett kvarts varv. Så har ni ett nytt hörn här. Fortsätt vara noga. Var jag inte tillräckligt noga egentligen här med spetsen, men det ska nog gå bra ändå. Så, till flygplan. Vik upp det. Nästa hörn. Så, flygplan. Vik upp det. Och nu är det här hörnet som är kvar. Det kan jag se för att på de andra så är det 1, 2, 3 vik som utgår från hörnet. Här är bara ett. Så jag måste addera 2 vik här till det här hörnet. Så där. Och ett sista vik. Och nu kan jag vika upp här och dubbelkolla att jag har gjort alla hörnen. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 och 1, 2, 3. Perfekt. Nästa steg det är att klippa
4 klipp på varje sida av den här kvadraten. Då ska man utgå från det här mittenviket här som inte är diagonalt utan rakt över på mitten. Så letar man upp det viket här på ena sidan och klipper fram till den första korsningen, det vill säga där ett annat vik korsar den här linjen. Så jag tar min sax, klipper ett ganska kort klipp till korsningen. Så. Och likadant på alla sidor. Klipp, klipp, klipp. Så där. Nu börjar det liksom synas lite hur den här stjärnan ska vara konstruerad av pappret. Så nu ska vi limma ihop alla de här 4 spetsarna. Så då tar vi fram limstiftet och korkar upp det så här. Sätter igång och limma. Och då utgår man från valfri spets. Tar den ena flärpen så här och limmar på ganska mycket lim ända ut i spetsen. Och sen då så ska man vika den andra flärpen ovanpå och lägga den kant i kant så här. Så att den blir en tredimensionell spets. Kanske får sticka in ett finger eller en penna eller en sax för att få till så att spetsen håller ihop. Nästa. Spelar ingen roll vilken ordning egentligen man gör de här. Alla 4 spetsarna ska limmas ihop. Och vara liksom lite ha lite fingertoppskänsla för att få ihop de här fint. Här är nog den som jag slarvvek lite där som blir lite full på spetsen. Men det kommer bli bra ändå i slutändan. Så. Och så sista. Jag har kladdat lite lim. Så där. Nu är alla 4 spetsar ihoplimmade. Men stjärnan ser ju lite knasig ut ändå. Så nästa steg är att vända den åt det här hållet istället. Och så kan man bara försiktigt trycka till den lite här i de veck som man redan har lagt skarpt. Så där. Så kommer det få sin fina form. Nu ser den ut så. Och det är 4 veck. Eller 4 spetsar. Så då ska man göra exakt samma sak en gång till. För att kunna limma ihop 2 sidor. Det har jag såklart på TV-kocksmaner redan förberett. Så här finns en till halva av stjärnan. Ser ni 2 stycken? Då är grejen att man ska sätta ihop dem här. Och man ska inte sätta ihop dem så. Utan man ska sätta ihop dem så att spetsarna kommer varannan. Så här. Och där har jag insett är den svåraste delen av det här pysslet. Det är att få dem här och fästa ihop bra. Man kan göra det med limstift. Man får liksom... Så man ska på ganska mycket lim. Men det är inte så jättemycket pappersyta och limma här på insidan. Och jag tycker att det har varit lättare att fästa ihop dem med tejp. Så då tar jag min tejp. Så tar jag en ganska kort tejpbit. Viker en dubbel på det här sättet. Det blir som en liten dubbelhäftande tejp. Sen sätter jag dem här på ytan mellan spetsarna. Så där. Egentligen om man skulle ha flytande lim eller limpistol
för att fästa ihop de här bitarna så skulle det vara ännu bättre. Men nu är det här ett kontorspyssel eller ett arbetsplatspyssel. Då får man väl utgå från det som man normalt sett har på jobbet. Och så kan det bli bra ändå. Så nu tar jag de här och trycker ihop dem och försöker få den här tejpen att fästa i mot den andra stjärnhalvan. Sådär. Och det går faktiskt ganska bra. Då är vi klar med stjärnan. Så här fin blev den. Och då kan man ju såklart välja att sätta dit ett snöre också med tejp. Så att man kan hänga upp den. Annars är det också fint att lägga dem tillsammans bara så här. Det var allt för det här pysslet. Hoppas ni har en mysig och bra stund tillsammans. Och får chans att prata med varandra på jobbet. Vi hälsar god jul från Dick.